Quiz me, wap wap wap, quiz me, fuck my life. Välkomna tillbaks till grönahelvetet.se, quizme.se, frukt och frukt, quiz. Ja, och vi ska fira det här i 60:e avsnittet. Woo! Vilken frukt är gul? Persika, äpple, banan. Banan. Det kan. Vilka är inte frukt? Ananas, persika och frukt. Det är väl... hur ska jag svara på det? Hur ska jag... jag kan inte. Ananas, jag vet inte. Vilka är min favorit? Hur ska jag veta det? Jag hade... Ananas eller äpple, hur fan ska man veta det? Vad är det för barn som sitter och gör de här quizarna? Ja, jag fick... Jag har ju sett som du sett quiz med på vissa gånger, så jag tror ananas, tror jag. Vilken frukt är mjuk? Mangopersika, vad är det? Äpple, ananas, apelsin. Mangopersika. Vad tycker du om det här quizet? Asbra, bra, dåligt. Asdåligt, bara... Alltså ser ni, vet ni varför barn är dåligt? Alltså, vilket... Alltså, vad är det här för barn som får ihop så mycket konstigt? Alltså, bara... Östevg... Här i... vad är det för... Så ni ser... Asdåligt. Mycket dåligt. Du är bra på frukt. Ja, vem bryr sig? Jag är inte bra på frukt. Jag bryr mig inte om jag är bra på frukt. Det är inte min... Se, 2 av 5. Det är därför barn är... Inte bra. Jag tycker barn är... Tråkigt, ta inte illa upp barn. Jag tyckte heller inte om mig som barn. Samma, jag håller med Simon Lusetti om allt det där. Han har rätt, 100% rätt har du Simon Lusetti på quizmetesten, de är asdåliga. Då får jag tacka för mig som tittar. Då får jag tacka för er som tittar på denna quizmetesten. Att säga, gilla, kommentera, prenumerera, se på din kanal, dela som vissa när du säger. Kommentera om ni ser mer quizmetest. Så hörs vi i en studio, ha det bra. Hej då.